Nästa är en triangel med arean 40 kvadratcentimeter, är höjden 2 cm längre än basen. Så här är basen är x, det vet vi inte. Höjden ska vara 2 cm längre, så x plus 2. Okay, bestäm triangelns höjd. Så har vi x, multiplicerar med x plus 2, dividerar med 2, är lika med, det här är ju arean, det är triangel, så det är därför att vi dividerar med 2, är lika med 40. Så har vi x multiplicerar med, om vi multiplicerar in den, kan vi först multiplicera med 2, båda led, så att den här blir 0, så har vi x multiplicerar med x, är därmed 2, är lika med 80. Så om vi multiplicerar in den, x då, så har vi x upphöjt till 2, är därmed 2x. Och sen vi subtraherar båda led med 80. Minus 80 är lika med 0. Okej? Och då tar vi PQ-formeln på den här nu då. Så har vi x är lika med negativ 2 genom 2. Plus, använder jag bara plus den här gången. Så har jag 2 genom 2 upphöjt till 2 plus, eller minus minus säger jag då, så att ni ser det, 80. Okej, det blir det negativ 1 plus roten ur, det blir 80 plus 1, det är 81. Så har vi negativ 1 plus 9, så har vi 8. Så basen är 8, höjden är 10 cm. Vi är bara intresserade med triangelns höjd, det är 10 cm.